Sådär. Jag ska bestämma sannolikheten att en slumpvis vald person från staden är arbetslös. Och då är det så här då att om vi tittar på det här med procent. Nu skriver jag procent så här. Så kan jag titta på det som delen. Delat med det hela. Sådär. Eller under tidigare del i kursen så skrev jag istället för procenter så skrev jag andel. Så vi skulle kunna tänka det här som andelen också. Så procenten får jag fram genom att ta delen delat med det hela. Okej, okay, så det jag behöver veta det är då hur många personer är arbetslösa och hur många är alla då. Okej, okay, så det här kan ju bli lite klurigt men jag tänker så här att jag börjar med ett antagande. Jag antar att antal invånare är x stycken totalt. Och så sen hoppas jag att så småningom kan jag förenkla bort det här x:et. Och då tittar jag då antal invånare i A då. Det är ju 10% av hela befolkningen och om befolkningen är x stycken så är antal invånare, det får du om jag gör om procenten till decimalform, 0,10 gånger x, sådär. B här, det är då 60% av alla invånare så då blir det 0,60 multiplicerat med x som jag inte vet men gör den där multiplikationen så får jag hur många invånare som finns i B. Och i C så får jag 0,30 gånger x. Så här har du hur många invånare det finns. Och så sen antal arbetslösa i A så är det 12%. Så det är 12% av befolkningen som är arbetslösa. Så då tar jag det där och multiplicerar med 12%, alltså 0,12. Så jag får då 0,12 gånger 0,10x. Och i B, det där likhetstecknet kan vi ta bort. I B så är antalet arbetslösa då 2% av den där andelen, så det är 0,02 gånger 0,60 gånger x. Och i C så är det 5% av den där befolkningen, så 0,05 gånger 0,30 gånger x. Sådär. Så om vi ska titta på då andelen arbetslösa, hur stor chans då att en person är arbetslös, så kan jag titta på hur stor den här andelen är. För det blir detsamma som chansen för att en person är arbetslös. Så jag tar och adderar ihop alla de här. Så jag tar 0,12 gånger 0,10x plus 0,02 gånger 0,60x plus 0,05 gånger 0,30x. Sådär. Och så delar jag det här med alltihop och det är 1x. Så då tar jag och räknar ihop, vad blir då den här täljaren? Jo, det blir 0,12 gånger 0,10. X:et, det lämnar jag. För att alla de här tre termerna, de innehåller x. Så att när jag räknar ihop produkten på de här första två där. Och adderar med de första två där. Och de första två där så kan jag bara lägga på ett x på slutet. Så vi tar plus 0,02 gånger 0,60. Plus 0,05 gånger 0,30. Så där. Och då får jag det till 0,039. Så det här är detsamma som 0,039x då delat med x. Och x delat med x, de kan ta ut varandra. Så kvar här då får jag 0,039.
Så det här är lika med 3,9%. Och då tittar vi på värdesiffror. Vi har minsta antal värdesiffror där. Och vi kan ju nästan anta att det här är bara en värdesiffra också. Så det här bör jag avrunda till 4%. Så svar. Sannolikheten. Är 4% att en slumpvis vald person är arbetslös. Så.